Hej, vad heter du? Maja. Och du har varit med här i Digitalverkstan under våren. Ja. Och som ditt projekt här på slutet så har du byggt en robot, ser det ut som. Mm. Kan du beskriva vad gör den här roboten, om vi börjar med det? Den rullar på sina däck. Den rullar, så du har byggt en robot med 4 hjul. Mm. Och varje hjul ser ut att vara kopplad till... ett batteri där bak här. Ja, det finns ett batteri där bak och sen har varje hjul en motor per hjul. Mm. Och hur får man den att åka då? Genom ljudsensor. Ah, så varje gång du klappar så känner en ljud... Kan du visa var ljudsensorn sitter så att man ser det? Här under. Och här sitter också kopplingen för att starta den och sådär. Mm. Så när man klappar, då drar den igång alla 4 motorerna och kör iväg åt något håll. Spännande. Ja. Och hur har det varit att vara med i Digitalverkstan här under våren? Det har varit kul. Vad har du gjort mer för något annat som du tyckte varit extra roligt? Arduino. Vad var det som var kul med det? Att man fick liksom skriva in sådana nummer och så. För att få saker och ting att hända liksom i rummet. Vad var det ni programmerade med Arduino? Hur det kunde nattlampa. Ja. Du byggde en nattlampa? Spännande. Och vad mer har du hållit på med? Scratch, Mega Makey, Little Bits och Sequoia Tommy. Ja, så ni har gjort ganska mycket olika saker här under våren. Mm. Och det avslutas med ett riktigt häftigt robotprojekt här. Kul, roligt. Jättetack för att jag fick prata med dig. Sure.